Vad sa du? Ja, fram in i safe zone alltså. Flydde de in i safe zone alltså? Okej. Men du säger att ni ska crafta PDVs alltså. Det är bra. Det gillar vi. Om ni ska döda. Så du menar att de inte flydde? Eller vad? Ja, vi ropar ju faktiskt på dem, Marcus. Korrekt. Det är helt korrekt. Ja, och nej, men... Vad är frågan vad vi ska göra här nu då? Jag tycker att han ska ju ändå åka och prata till det vet för att störta regeringen, säger han. Han kan ju hemma och ge nycklar så vi kan inspektera lasten i samma fall. Du Marcus, eftersom du ska använda dina vapen för att skjuta poliser så ser vi ingen anledning till att hålla kvar dig här. Och tillägg till det att du var samarbetsvillig. Det var en avgörande faktor. Yes. Kör försiktigt Marcus. Den stämde överens med din utsag. Ja, det är taget.